Vi står här ute i soliga Umeå på Klockarbäcken. Hans Lindberg heter jag och är kommunstyrelsens ordförande och socialdemokrat. Precis för 4 år sedan satt jag här ute i tält med ledningen för Komatsu från Japan där vi marknadsförde Umeå som en industristad. Kom hit, satsa, vilket man också nu har gjort. Och 2022 ser vi här bakom en helt ny fabrik som är innovativ. En av Sveriges största solparker på taket. Det är byggt i trä. Det är den nya gröna industrin som växer fram i Umeå. Men det är också att bevara de gamla industrijobben som vi socialdemokrater jobbar stenhårt för. Vi skapar ungefär 1000 nya arbetstillfällen i år. Och stora delar är inom industrin och det kommer vi att fortsätta att satsa på. Och vi är väldigt måna om att våra gamla industriföretag ska få utvecklas och att ska också kunna bli mer hållbara. Allt detta gör att vi också måste bygga mer bostäder. Folk måste komma till Umeå. Vi måste ha tak över huvudet. Och vi har fler företag som är på väg in. Och därför så håller vi på att ta fram nu ny industrimark här på Klockarbäcken. På Dovamyran. Vi jobbar också för en sajt i Holmsund. För att också då kunna välkomna nya företag till Umeå och nya industrier i den gröna omställningen. Det gör att vi socialdemokrater går till val på fler jobb i Umeå. För oss socialdemokrater är det otroligt viktigt att skapa de nya gröna jobben. Det innebär att vi måste också ta ett ökat ansvar när det gäller infrastrukturen. Och därför så har vi också nu byggt ut hamnen i Holmsund för 1,4 miljarder. Vi har också byggt en helt ny färja som trafikerar Holmsund-Vasa för att gods ska kunna gå i öst-västlig riktning. Regeringen satsar nu på att bygga Norrbotniabanan som är ett viktigt pussel för att få ihop logistiken på järnvägen. Allt detta gör att fler företag och fler gröna jobb kan utvecklas i Umeå. Det som ska tilläggas också är att vi håller på att utveckla fler förutsättningar för industrier att bygga på Dovamyran, här på Klockarbäcken, även i Holmsund. Så att vi ska vara en del av bland annat batteribältet och den nya gröna industrin som vi ser precis här bakom växer fram. Vi vill att den också ska utvecklas i Umeå. Så de gröna jobben är framtidens Umeå. För att klara av de nya industrijobben, de nya gröna jobben, så behöver vi ju förstärka oss inom kompetensförsörjningen. Det är ju därför också Umeå nu satsar särskilt mycket också på yrkesförberedande program på gymnasieskolan. Vi har en bra skola i Umeå som också tar våra elever vidare. Men vi vill också att man ska gå vidare till högre utbildning. Där vi ser andelen elever, unga med högskoleförberedande utbildning är väldigt hög i Umeå. Det gör att vi också möjliggör kompetensutveckling och kompetensförsörjning till våra nya gröna jobb i Umeå. När vi nu satsar på de nya gröna jobben och den gröna industrin så är det viktigt att komma ihåg att allt håller ihop. Vi måste ha ett samhälle som kan erbjuda förskoleplatser för de som ska jobba inom industrin, att de ska kunna lämna av sina barn inom förskolan. Vi ska ha gymnasieskola som levererar kompetensförsörjning, yrkesprogram bland annat. Vi ska ha ett universitet, vilket vi har här i Umeå. Allting håller ihop. Umeå ska växa tryggt och säkert. Det är lätt att glömma när man diskuterar de nya gröna jobben. Men för oss socialdemokrater är det otroligt viktigt att vi har ett samhälle som växer hållbart. Både socialt, ekonomiskt och ekologiskt. Vi socialdemokrater väljer att inte hålla på och tjafsa som man gör i riksdagen, utan vi vill ju här i Umeå som socialdemokrater få verkstad. Och precis bakom oss här så har vi en helt ny industri som har tillskapats på grund av att vi har jobbat aktivt politiskt för att få ett nytt näringsliv i Umeå, men också förädla den gamla industrin. Det är något som vi verkligen kommer att fortsätta att jobba med, att ta ansvar som socialdemokrater och för Umeås utveckling.